Hallå, hallå. Vad heter ni? Emma Jonsson. Axel Ölve. Vad har ni för förväntningar på kvällen? Ja du, att vi ska ha kul. Ja, det ska bli trevligt. Har ni något ni ser mest fram emot? Senare mot kvällen tror jag. När vi ska träffa alla gamla kompisar och sånt. Ja. Varför har du valt klänningar som du har på dig? Vet inte riktigt. Jag såg en kompis som hade en ungefär likadan förut. Så jag valde att sy upp en själv. Så du har sytt den helt själv? Ah, nej, jag har inte sytt den, men jag har sytt upp den. Mm. Har ni övat lite vals nu innan ni ska dansa? Det har vi gjort. Kan ni visa lite? Ja, jag tror ni får, vi får vänta på svar på det. Så duktiga är vi inte. Inte än. Okej, har ni någon ni vill hälsa till? Våra föräldrar kanske, vänner och bekanta. Föräldrar och vänner, ja. Och kompisar, de som tittar. Jättefint. Tack så mycket och ha en trevlig kväll. Tack.